Vi kan göra en deal så här. Johan och Per kommer stå där ute med varsin låda, bussa. Så att om ni lägger några kronor eller senare i den så kör vi en gång till. Och om ni tycker det var bra, då kan ni ge ganska mycket pengar till det. Och om ni tyckte det var så här otroligt bra, då kan ni ge jättemycket pengar. Så känns det inte så tungt. För att man ska gå hem i den här julglädjen. Och vi tänkte ge en låt som heter A Child Is Born. Barn är fött. Så...